Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Linus, Örebro Hockey är i semifinal. Dina tankar efter kvällens match? Ja, men det är otroligt skönt att, att vara vidare och att vi, vi reser oss upp och, och tar den här segern. Jag tycker det är riktigt starkt av oss och ja, det känns otroligt bra. Vi har två riktigt bra perioder, leder med 3-0, blir ändå dramatiskt i, i tredje. Vad beror det här på? Nej, men det är lite nerver så kanske, men jag tycker vi löser det bra ändå. Vi, de får lite lägen och sådär, men jag tycker vi, vi är stabila i egen zon och, och håller dem på utsidan ändå. Ganska bra, så att, vi löser det och vidare, det är vidare det viktiga nu. Det handlar bara om att vinna, vinna hockeymatcher och det gör vi idag. Du fick inleda målskyttet i, i powerplay, berätta om målet. Ja, precis. Ja, men det är ett bra spel. Jag tycker Vi flyttar pucken bra tidigt i powerplayet där och sen så tror jag det är Berglund så får jag över den till Leino och han är otroligt kylig med pucken och hittar mig på framför mål och kan peta till den lite. Så att det är bra att av dem och jag behöver inte göra så mycket mer än att stå där. Så att det är härligt. Säsongens bästa stämning här i Behrn Arena, hur var, det att, hur var det att spela ikväll? Otroligt kul var det. Jag äh, älskar hur, hur publiken kom, kommer igång här på slutet och, och får fira så här efteråt. Det var, det var magiskt. Jag äh, ser fram emot att få, få göra det fler gånger. Nu är det helt klart. Vi tar oss an Skellefteå i semifinal med start på, på lördag. Tankar ni om, om semifinalen? Äh, men det, det ska bli kul, helt klart. Äh, det, ja, vi älskar att spela sådana här matcher. och. Skellefteå det är ett bra hockeylag absolut, men vi har helt klart chans på dem så att det är bara att börja ladda batterierna inför det och så kör vi på lördag. Härligt Linus, grattis till avancemanget och stort lycka till här framöver. Tack.